Vasaloppet. Världens största långlopp på skidor. 9 mil längdskidåkning mellan Sälen och Mora. Snitttiden det tar för en deltagare att gå mål är strax under 8 timmar. Kan 2 stycken 30-någonting skåningar som aldrig stått på ett par längdskidor klara av Vasaloppet som går av stapeln om exakt 120 dagar? Så här är ni vana att se oss, Tim och Danny, datorspelandes, streamandes och redigerandes vid en dator. Vi fick ett mail ifrån Fitness 24/7 med en utmaning. Antar vi utmaningen? Ja, men det är väl klart vi gör. Vi har ju lekt professionella midsommarläkar, druckit öl, ätit oss igenom Skånes hamburgare och vi har för fan gått 100 000 steg. Det tog oss 17 timmar och 20 minuter. Lite skidor ska vi väl klara av. Till vår hjälp har vi full stöttning av Fitness 24/7. Det är en internationell gymkedja med över 270 gym i Sverige, Norge, Finland, Colombia och Thailand. Vi har möjlighet att träna på dygnets alla timmar och även boka in oss på alla grupppass som erbjuds. Utöver det som ingår i ett vanligt medlemskap kommer vi två ha varsin personlig tränare till vår hjälp. La-di-da! PT:n kommer göra en grundlig genomgång av det förfall som är våra kroppar och stötta oss fram under dessa 120 dagar fram till Vasaloppet. Ge oss lite support bland kommentarerna nu, för detta kommer bli en jobbig resa. Detta är vägen till Vasaloppet. Det är väl helt enkelt dags att bara börja träna. Nu kör vi! Så ska jag åka skidor. Vasaloppet. Så. Så. Ja. Ja, jag har varit, det har varit värre, va? Men det är väl inte bra. Nu jävlar kör vi. Är du taggad på att åka skidor? Jävligt taggad faktiskt. Själv då? Jo då. Ja. Jag är mest rädd för konditionen. Ja. Jag har inte rört mig så mycket. Och jag har ju också liksom redan klockat in 2 skador i år. Klocka in axelskada i februari när jag spelade golf i rehab i våras där. Och sen framsida lår när vi spelar fotbollsmatchen ju. Just den här det. YouTube-matchen. Så att dåliga förutsättningar flåsmässigt för mig. Känns som att du är mer förberedd där. Ja, flåsat har man gjort. Men sen så vet jag har inte riktigt utsatt mig för någon styrkeprövning senaste tiden. Så att jag tror att jag är rätt så nollad på den överkroppsstyrka. Ja, du klän i armar liksom. Ja, men kanske. Mm. Alltså jag har inte haft något sånt här att man har behövt göra någonting riktigt fysiskt. Nej. Sist men, vi höll till på Fitness 24/7, det var ju 2012, 2013, 2014. Ja, ja, för fan. Men ja. då maxade vi. Då var det maxa bänkpress och ja, men det blev ju så. Såna grejer. Så den här träningen känns som att den kommer bli väldigt annorlunda. Ja, alltså jag vet inte, ja. Det kommer ju bli... jag tycker det är så jäkla svårt att veta vad man ska fokusera på. Alltså för att när man tänker hur ett skidlopp på längdskidor kan gå till, så tänker jag att, ja okej, okay, ja, det kommer bli axlar. Ja, det kommer bli biceps. Och det blir underarmar. Och det är ben. Och det är rygg. Hela kroppen. Ja, verkligen. Så att jag har fan ingen aning om vad man ska välja att fokusera på. Nej. Alltså. Det känns också lite grann som att vi bottnar inte i att säga min PT sa att. Alltså, hur kommer det vara att ha en PT? Nej, exakt. Ja, det, jag har faktiskt aldrig haft det. Nej, inte jag heller. Det blir spännande. Alltså. Ja, jag är till och med helt redo här. Jag är kittad nu. Jag ska iväg på första... Första passet nu. Ja, och mitt är imorgon. Så det är spännande. Ja. Vi får väl se hur det går. Nu kör vi. Det är vägen till Vasaloppet, va? Jajamän. Då var det dags. Första träningspasset med en personlig tränare. Det känns helt sjukt att säga det. Man har en PT. Men jag är nu på Fitness 24/7. Hötorget i Stockholm. Och nu ska vi kolla min fysiska status. Lägga
Under min tid här fram till Vasaloppet så kommer jag få hjälp av Maddy som är personlig tränare på Fitness 24/7 Hötorget. Första passet gick mycket ut på att han skulle titta på hur jag satt ihop, var jag var stel, vilka muskler som inte riktigt var igång. Och det som inte var igång, till stor del på grund av att jag sitter ner så mycket i dagstolen, var mina rövmuskler. Så jag fick lite stretchövningar som ska få igång röven. Och sen också lite stretchövningar för att sträcka ut höftböjaren. I want your glute to be closer to your heels. Go forward, more. That's nice. Now, buckle up. Toes to the wall. Yeah. And come up and squeeze and drive your knee out. Yeah. And hold for 5 seconds. Okay. Now you feel? Come. So. Ni som har koll på er lore vet ju att jag skadade mig när vi spelade YouTube-matchen 2023. Framsida lår åkte på uppvärmningen när jag spelade klart matchen. Så därför har jag inte tränat någonting sedan den matchen i början på september. Och nu är det snart november här. Så att nu ska jag ta en liten 3 km lunchrunda bara för att känna på kroppen. Fan, det har börjat bli kallt. Det är runt nollan här nu. Kondition är en sån jävla färskvara. I somras kunde jag ändå 5-6 kilometer hålla igång 30-40 minuter. Nu sprang jag i 14 minuter. 2,6 kilometer. Det är det här som kommer att vara min stora utmaning, att få upp kondisen. Danny, han springer ju redan milen på 50 minuter. Så han har ju liksom flåset. Det som jag tror var Dannys utmaning, det är att få till tekniken. Lite, han är lite flaxigare i armarna liksom. Detta är alltså det som kommer bli den första löpturen inför Vasaloppet. Jag siktar på 1 mil, 5 minuters tempo. Jag ska spänna fast mig, sen syns vi. Vad fan blåsigt idag. Precis kommit förbi kilometer 3. Närmar oss 4. Håller det tempot som jag känner att jag vill hålla. Men man måste ju få in längre pass också. Inte bara de här milen på. Utan sen också kunna vara i rörelse i x antal timmar och sånt skit. Det här kommer att bli jobbiga veckor alltså. Tempot är detsamma, men jag har kommit 7 kilometer nu på turen. Springer över kanalen, det här är så jävla fint. Tågen här på andra sidan, men nej, där man tittar. Nu är det runda borta vid Tjogens bro, sen tillbaka hem. Dörr till dörr, så att säga. Det är exakt 10 kilometer. Gick till och med lite snabbare än vad jag hade planerat. 49 minuter och 33 sekunder. Så hade en bra medvind med mig. Kilometer 8, 9 till 10. Så gott. Skönt väder. Extra härligt att springa då. Hem, äta, vila, dricka vatten. Det här med att filma sig själv på gym kommer ju vara en utmaning alltså.
bara att hitta en hörna där det inte är så mycket folk nu när det är lunch. Dags för mitt andra PT-pass här på Fitness 24/7 Hötorget. Jag har en ganska lång cykling till gymmet här, lite över 7 km. Så min plan är att börja behandla cyklingen till och från de här passen som ett träningspass i sig. Så det blir väl också en följetong i min träning. Se hur lågt jag kan pusha tiden när jag cyklar till eller från gymmet. Jag kör 10 minuter nu. Efter 7,5 så insåg jag att jag hade kört på tyngsta motståndet. Så att, men jag känner att triceps, axlar, rygg kommer ju kännas alltså efter detta. Jag kom 1,8 km och ska åka 9 mil. Uh-huh. Lyfta, lyfta, lyfta. Gradera, gradera, gradera hur tungt det kändes. Och sen hem igen på cykel. Har ni sett på den här killen som har klippt sig? Tror ni inte va? Idag så är det onsdag. Vi ska livestreama ikväll. Jag och Rebecca ska på husvisning dessutom. Jag tänkte springa idag på gymmet. Jag tänker att en mil på löpbandet är ju någonting som kan bli bra för skallen. Just eftersom att man kommer tillbringa så jäkla mycket tid i spåret på Vasaloppet. Så att bara kunna stå på ett löpband och inte komma någonstans men ändå träna kan vara the way to go. Så om en liten stund ska jag till gymmet som ligger runt hörnan här bara. Så vi ses där. Snart sprungit hälften. Jag kom precis att tänka på det. Man är ju, när man tränar innan här på gymmet så man ogillar ju alltid de som sprang länge på löpbanden. Men nu är man bra själv. Sista 200 nu. Oh, det där var väldigt jobbigt. Jämt bra tempo, lite ökning på slutet. Men fy fan vad trött jag blev. En timme senare och man är tillbaka igen i datastolen. Man hinner reflektera ganska mycket när man står på löpbandet och springer. Nu blev det 1 kilometer. Nej, nu blev det 10 kilometer idag. Vilket är en niondel av Vasaloppet. Vilket då är ju inte så jättemycket. Jag har tagit mig nu. Men alltså, fine att man måste ha styrka, man måste ha kondition. Men det blir ju också ett sånt jäkla mentalt träningspass. Eftersom att man spenderar så sjukt lång tid i spåret. Så att ta de här lite längre turerna på löpbandet tror jag kan vara nyttigt. Man står och trampar på ett och samma ställe. Och lite samma sak tänker jag att det blir i spåret. Man ser typ samma natur. Det är vitt under dig, det är vitt framför dig. Imorgon är mitt första PT-pass borta på Lilla Torget. Det ska också bli spännande. Nu är jag här igen. Tredje PT-passet ska jag ha nu. Och jag har börjat behandla min pendling till och från gymmet på cykel som lite konditionsträning också. Eftersom jag har
7 kilometer, lite mer än 7 kilometer till gymmet, så är det ändå en bit alltså. Så nu har jag börjat trycka på lite grann för att få igång andningen och lungorna lite mer. Träningsverk fortfarande. Eftersom jag skadade min vänstra axel när jag spelade golf tidigt i våras och därför visar Maddy lite övningar med gummiband istället för den övningen ni precis såg. Och sen cyklar jag hem igen. Känns som det är på allvar nu. Idag är jag på Lilla Torg. Första PT-passet. Skulle bli spännande att se vad han säger. Min PT heter Johan. Han har sysslat med fotboll, innebandy. Nu så här 16 år på gymmet senare så är han personlig tränare på Fitness 24/7. Vi gick igenom hela min kropp. Vi gjorde den här kroppsskanningen och det viktigaste där, ja, jag tittar på mitt papper och ser att jag har en metabolisk ålder på 21 år. Jämfört med Tim som hade 30. Men nog om det kanske. Johan hade satt ihop ett pass till oss idag som bestod av de här muskelgrupperna som kommer påfrestas mycket under Vasaloppet. Så det var ju ben, det var rygg, axlar, det var triceps. Jag vet om att jag kommer ha en jävulusisk träningsverk imorgon. Superlyxigt att få tillgång till personlig tränare. Nästa gång kommer vi förmodligen ses på Värnhem och köra med den här stakmaskinen. Den ser jag fram emot alltså. Nu är jag i Malmö. Här kan jag gå in. För mitt gymkort gäller på alla 24/7 gym. Ha. Är jag galen nu? Vem vet. Var jag i Malmö snabbast för att jobba. Sen blev min resa hem framflyttad 7 timmar. Och jag hade ingen plan vad jag ska hitta på. Inga träningskläder med mig heller. Men kan ju lika bra nyttja att jag har medlemskap, va? Gå in här, borsta händerna. Kanske göra lite stretch. Behöver ändå göra det. Men ska jag bli killen som är på gymmet? I jeans. Man gör vad man måste. Ja, idag fick jag vara killen som var på gymmet i jeans. Ja, jag har i alla fall gjort mina stretchövningar nu så att jag ska bli rak, jämn i kroppen. Fortsätta bygga den här grunden då som Maddy pratar om. Nu ska jag ta och resa norrut igen. Tack så mycket Universitetsholmen, Fitness 24/7. Heter pass nummer 4. Då ska man lycka till. Cyklingen hit kändes som fan. Det känns som att det kommer bli svårt att komma ner under 17 minuter i tid i cyklingen. Men jag får prova pumpa däcken, se om det kanske kan hjälpa. Men nu säger jag, nu kom Maddy. Dags, träna lite. Because you have some ankle mobility problems, yeah. I want you to correct it before doing the leg press. Okay, sit down here, this leg here, you can go for a while. Okay, and lay. You feel the stretch here. And after 10 to 15 seconds, you can go forward and hold the position. Perfect. Play. Play. Back and forth. Okay. Six. Seven.
So, fourth time. Fourth time. Am I a bit stiff? You mean in the calf? Yeah, exactly. Yeah, we should also form. The we hips. Should form, we should form rule the anterior section of your calf because it is so tight. Yeah, so we use foam rolling to shut muscles off, make them relax. At the end of the exercise, we should foam roll it because you feel better if the contraction of the muscle remains the same over the time. Then you will feel it is stiffened, you are not relaxed. Mm. And foam rolling is something that I offer to all my clients. Mm. And not only for you that want to go to Wasala, but you should do it more than the other people. Mm. You must be more careful because you want to go to a competition, it's long distancing, you need these muscles, and so you must take care of them. More taking care of them, then you can have a better chance to complete your competition. Yeah, yeah. Så det är mycket rollande av muskler som gör ont. Så att, ja, kör på. Det är bröstpress, sen är det lite benträning och sen rova lite grann idag igen. Men vi ökar hela tiden intensiteten och nu ska jag foam roll. I saw something coming to play. Vi kommer att bli bästa vänner. Den här bollen är jag. Min nacke vill komma in och hjälpa till för mycket. Så då måste jag pryla nacken så den slappnar av istället. Så det här gör vi mellan varje set i stort sett. Åh, fy fan! Cykelturen hem är värre än cykelturen dit. Sen fick jag också lite instruktioner om att jag måste komma igång mer med konditionsträning. Det känns bra i alla fall att trycka på i cyklingen. Det blir ju liksom ändå nästan 40 minuter bra tempo. Men jag ska se till att komma iväg till löpbandet strax här på Fitness 24/7 i Hammarby Sjöstad som blir mitt närmsta. Nu vila, äta och sen innan jobbar vi datorn igen. Hur känns det i kroppen för dig efter början på det här vägen mot Vasaloppet? Alltså jag kan säga så mycket som att det är ju inte mer än typ knappt 3 timmar sedan jag var på gymmet med premiärturen med PT och jag kommer vara mör imorgon. Exakt. Jag har kört 4 nu. Ja. Yeah. Totalt med det är min stabilt alltså. Ja, men jag behövde nu den rivstarten. Ja. För jag är ju lite back redan nu. Men vad är det, vad kör ni för någonting? Nu i början har det varit att han bara kollat var jag stel, vilka muskler är inte aktiva. Få muskler aktiva som ska jobba och få andra muskler som har kompenserat att liksom stänga av. Mm. Och sen är det ju bara hederlig styrketräning. Ja. Benpress, bröst, ro. Ja. Har det varit nu liksom. Och få igång axlarna mer. Ja, men det känns som att de tacklar situationen på olika håll. Mm. För Johan, han sa det att ja, men jag har liksom analyserat skidstakningsrörelsen och försökt isolera de olika musklerna. Och då blir det axlar, det blir rygg, det blir och så vidare. Mage, core. Så att nu i det som vi fick göra, det kändes som ett skidpass. Ja, det här är nog mer generellt min start med Maddy. Han har ju liksom bakgrund inom kampsport. Ja, och precis. Din hade bakgrund inom vanlig bollsport fotboll. Egentligen. Ja, precis. Ja. Alltså vi får väl se. Det kommer väl intensifieras och sen är det ju mycket kondition på egen hand. Precis. Som man behöver få till. För nu i nästa avsnitt, nästa del, nästa steg vi ska ta nu är ju att vi ska prova ut längdskidor och rullskidor. Yes. Så när de grejerna är på plats så är det ju den konditionsträningen som jag tänker är exakt mest relevant. Liksom. Ja. Nu i början så hålla igång med cykling och löpning, men sen är det ju faktiskt bara åka skidor. Ja, alltså den lilla motoriken där finns till att köra med skidor, den blir ju spännande liksom. Ja, det ska bli jättekul att se. Det blir kul att se de första rullande stegen på rullskidor. Ja, men precis. För mig blir det nytt PT-pass i morgon, så han har rivstartat med 2 i veckan liksom.
Oh, jävlar, ja. Ja. Alltså, får säga, jag tror att jag kommer bli obehagligt vältränad när den här resan är slut. Men, tack för att ni har tittat på den här videon. Like, prenumerera, lämna stöttande kommentar, tips och tricks. Hur ska man tänka när man åker Vasaloppet om det är någon där ute som har åkt? Ses vi på gymmet, hoppas jag. Ja, ses på Fitness 24/7.